3205 bestäm sträckan AD. Aha, över sjön. Okej, kan vi använda transversalsatsen då? Okej. Ja, topptriangel först. Det är bättre om vi kan använda bägge två. Så har vi 450 plus x dividerat med den liten x är lika med 510 hela sträckan där dividerat med den liten 210. Multiplicerar vi båda led med x så har vi den här blir 1. Så har vi 450 addera med x är lika med 510 x dividerar med 210. Multiplicerar vi det där med 210. 210. Så har vi 450. Ah, jag kan göra så här. 450. Multiplicerar med 210 plus 210. X är lika med. Jag gör så här. Jag gör lite plats för nästa. Är lika med 510 x. Subtraherar vi båda led med 210 x. Så har vi. Den här är 0. Så har vi 450. Och det besvarar 210. Är lika med 300 x. Dividerar vi med 300. Dividerar vi med 300. Så har vi. X är lika med, där uppe skriver jag. 45 dividerat med 30, det är 1,5. Ja, jag använder så här. 45 multiplicerar ni. Ja. 45 är 9 gånger 5. Multiplicerar med 10. Det är 450. Sen vi har 7 gånger 30 dividerat med 300. Som ni ser nu, den här är 30 och 10 är hela den 300. Så har vi x är lika med 45 gånger 7, 7. 45 gånger 7 är lika med. 45 gånger 7, 315 meter. Transversalsatsen. Så har vi AD-sträckan först, dividerat med BD, 450, är lika med AI, 210, dividerat med 300. Det blir serve 450. Nej, 450. Vi ser 450. Så den blir 1, så har vi x är lika med. Exakt samma som vi hade innan. 210 kan vi säga som 7 gånger 30. 450 kan vi säga 45. Multiplicerar vi 10. Det räcker att säga så. Multiplicerar vi. Dividerar vi 300. Den blir 1. Så får vi x är lika med 315 också. Ja. Det var den.